Hej, välkommen tillbaka till en ny video. Nu ska vi ha en tävling på min kanal igen. En ny tävling. Ja. Den som lyckas gissa var jag är någonstans får bestämma fem videor vad jag ska göra. Så är det. Ja. Den som lyckas gissa var jag är någonstans får vinna ett pris på att bestämma fem gånger vad jag ska göra i video. Ja. Gissa vad jag är. Ni kan skriva i kommentarsfältet om ni... den som kommenterar först och gissar rätt får priset. Får priset att nummer ett bestämma fem videor vad jag ska göra. Men då måste den vara snabb och kommentera först. Och rätt helst. Ja. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig en tumme upp. Hej då!